Följande är gjort med busring.se. Theo. Ja, det är fru Torilsson här, din granne. Vad håller ni på med? Ursäkta mig. Fru Torilsson, din granne. Min granne. Vi låter och bullrar. Jag kan inte sova. Ni får faktiskt vara tysta. Vem är det? Eller? Fru Torilsson, din granne. Ja. Ni har ju hållit på i timmar. I timmar? Var bor du någonstans? Jag är trött på att ni alltid för massor av oväsen. Det här är inte första gången. Men du, ursäkta mig, jag har liksom inte varit hemma. Och var bor du någonstans först? Vem är det då som låter? Alltså, jag heter Theodor. Bor du på Ljungbergsgatan 6? Är det dina vänner som har skitat ner i trappen? Är det någon som har kräkt? Det är inte mina vänner. Jag var inte ens hemma i fredags. Kan inte spela någonting trevligt istället? Som Robert Wells? Robert, ja, men jag har ju inte varit hemma. Det är Jimmy du får prata med i så fall. Det låter som att ni hoppar upp och ner. Ta av er skorna för Guds skull. Skorna? Alltså, jag har inte varit hemma i helgen. Så här får ni inte hålla på. Vet ni vad klockan är? Nä. Dricker ni alkohol? Jag tycker du låter berusad. Vill du blåsa skiten ur en polare? Gå till www.busring.se.